Mina damer och herrar, ja det stämmer. Sean Banan ska spela som kung Gibbon i Djungelboken musikalen på Göta Lejon och hela Sverige. Se till att se den, annars jag kommer att bajsa i din brevlåda. Och hörni, glöm inte att köpa biljetter till Djungelboken The Musical. Bästa, bästa, bästa julklappen. Jätterolig föreställning för hela familjen. Vi ses! Puss och kram!